Tjena hallå allihopa! Idag så ska ni få följa med oss till Dollarstore. Vi har fått lite ett ryck och vill göra en liten mysig utflykt tillsammans, jag och min kära fru, flickvän. Så att vi tänker, vad passar inte bättre att åka... Det var James leksak. Vad passar inte bättre än att åka till Ulricehamn och besöka Dollarstore? Så, det är det vi ska göra. Ni får hänga med. Let's go! Dagens outfit då. En tjocktröja, för det börjar faktiskt bli höst. Ett par svarta högmidjade shorts, höll jag på att säga, det är faktiskt jeans. Och ett par rosa dojor. Nu har vi precis kommit till Dollarstore och trodde ej, men jag gick faktiskt bara rakt förbi skönhetsavdelningen. För att jag känner att jag behöver faktiskt ingenting där, så det är bara onödigt att köpa något där. Så att det vi ska lägga fokus på är inredning. För att kunna inreda lite höstigt i lägenheten. Så får vi se om vi kanske hittar något fint också. Alltså, såna här saker älskar jag. Jag tycker det är så fin inredningsgrej, plus att det liksom luktar gott hemma. Det finns massa olika. Oh, vanilj var god. Var det? Ja. Den är jättegod. Lavendel var också väldigt fräsch. Den var jättestark. Usch. Ja. Ros luktade väldigt barnsligt. Ja, men vaniljen var stark. Den var god. Den här kanske är lite svagare vanilj. De är asnice, gillar dem. Och så vi har hittat en så himla fin typ pall. Och alltså den är så fin, jag vet inte riktigt hur jag ska ställa den. Den är väldigt billig också. Den liksom kostar 350 spänn. Men alltså, vi har verkligen ingen plats i vår lägenhet att ha den. Men den var så himla fin. Hejdå, köp inte dig. Nu går ni iväg från mig. Hallå, vänta på mig. Alltså det är så himla konstigt, vi har verkligen letat. Det var snyggt. Ja. Vi har verkligen letat efter typ ett fat, ett avlångt fat som man kan sätta ljus och sånt på. Men alltså, vi hittar verkligen ingenting. Så konstigt. Nu står vi och kollar på lakan, bedset eller vad man säger. Se om det finns något. De har ju ändå en del fina. Men jag vet faktiskt inte, hjärta. Finns det någon fin? Kostar den bara 30? Den var nice. Ja. Den var fin. Då har vi rosa igen. Jag hatar. Vi sitter nu och kollar på såna här posters. För att vi tänkte att vi ska byta ut lite av våra tavlor hemma. Se om vi hittar något fint. Men jag vet inte om vi gör det. Kolla den då. De är lite större. Åh, en häst. Gnägg. Aloe vera. Vad är det? En bil? Nej, jag vet inte. Det är väl en pistol? Jaha. En bil, säger jag. Men det ser bara ut som att det finns de olika. Ja. Oj, den! Nej, jag vill ta någon hel svan. Svan, det där var en tran eller något. Nej, jag vet inte, jag kan inte. Nej, det fanns inga fina, så då går vi vidare. Oh, yes. Alltså, kommer ni ihåg de här? Den tar vi. Det här är nog den minsta korgen vi någonsin har köpt här på Dollarstore, eller? Nu har vi precis varit och shoppat på Dollarstore och det här var nog den enda gången som vi inte har kommit ut med fler än två påsar som inte ens är fulla. Så att vi har inte köpt så jättemycket och vi köpte tre stycken julpapper, så vi är redo för julen helt enkelt. Eller? Ja. Är du nöjd med köpen? Ja.
Det var ju mest så här typ saker som vi behövde. Nej, det var lite dåligt utbud faktiskt. Det fanns inte så jättemycket fina saker, så det kanske är en av anledningarna till varför vi inte köpte så mycket. Men det vi köpte är ändå nöjd med. Ja. Så jag tänker att det är ju inte jättemycket saker, så det är ingen idé att göra en separat haulvideo. Så att jag kan visa det sen när jag kommer hem i den här vloggen istället. Så att det är mot Jönköping igen. Det ligger en traktor framför och vi kör i ungefär 30, ja. Alltså är de på riktigt? Jag är arg. Och det är typ hur lång kö som helst, jag vet inte om det syns. Nej, man ser bara lastbilen. Men det är jättelång kö bakom. Mm. Och vi har legat så här kanske 10-15 minuter. Mm. Finally! Sån traktor som stoppar all trafik. Så där har vi kommit hem för lite stund sedan och jag var tvungen att äta innan jag visade vad vi köpte på Dollarstore för att vi var väldigt hungriga. Men som sagt, det är inte så mycket vi har köpt. Här är grejerna. Så att det kommer inte bli någon lång liksom haulvideo, men jag tänkte i alla fall att det kunde vara kul att visa er vad det var vi köpte. Hör någonting i bakgrunden så är det Lisa som spelar gitarr. Men jag tänkte det kan bli lite fin bakgrundsmusik, slipper jag klippa in musik. Men vi kan ta det största här då. Vi köpte ju som jag sa innan vi utanför Dollarstore att vi köpte julpapper. Och då köpte vi 3 stycken för det var 3 för 30 tror jag. Eller om det var 3 för 10, 20. Så att vi köpte ett med bara så här kransar och stjärnor på. Bara ett helt vanligt rött. Och ett med såna här jättesöta små tomtar på. Sedan köpte jag och Lisa var sitt passfodral. Det kostade bara 20 spänn styck. Och de här var superfina. Så här har vi då mitt. Och det står det Florida på. Miami Beach. Och sen köpte Lisa också ett som det står California på. Eller står det California? California står det faktiskt. Malibu Beach. Så att de två, jättefina. Vi tyckte att det kunde vara fint att matcha dem. Skit, alltså jag älskar verkligen det här motivet på. Med lite strand och lite palmer och sådär. Skitfina. Jag tänkte köpa sådana här sist vi var på Dollarstore. Men vi köpte inte det då. Så nu köpte vi dem. För att jag har tänkt på dem ganska mycket sedan vi var där sist. Nästa sak vi köpte var faktiskt till James och då har vi 2 stycken godis här. Ett har han redan smakat på, han tyckte de var jättegod by the way. Så att det var 2 stycken för 30 och det passade ju jättebra att köpa eftersom att han är en katt som älskar godis. Kolla här. Hej! Sen på godisavdelningen såg jag att de hade så här gammalt nostalgigodis som jag åt mycket när jag var liten. Och det är de här små pulvergodisarna, det är ju som små olika frukter. Det är både yoghurt, banan, apelsin och allt sånt där. Och så är det pulver här i. Och jag älskade de här när jag var liten. Och jag kände bara att jag vill köpa det. Jag vill få lite så här nostalgikänsla. Och de kostar liksom bara 30 spänn så att det är bra pris där va? Mm. Sedan köpte vi en duschkräm från Nivea och den här har jag aldrig tidigare sett. Det är i alla fall en silkmoss, alltså en duschkräm som är moss. Så det kände jag att det kan vara kul att testa almond oil, så att det ska ju vara bra vårdande olja i också. Sen har vi lite mer från godisavdelningen, 2 stycken påsar med såna här små daimbitar. Perfekt att ha typ när man ska äta glass och sånt. Superbra. Halstabletter, jag är fortfarande väldigt förkyld och min förkylning har gått över till att jag har väldigt ont i halsen. Jag känner mig väldigt torr hela tiden i halsen. Så att jag köpte halstabletter ifrån Vicks, 10 kronor, honung, älskar honung, vet inte varför. Alltid när jag är förkyld så dricker jag te med honung eller varm mjölk med honung. Jag tycker det är jätteskönt för halsen och liksom gör det bättre när man är slemmig och sådär. Jättebra i alla fall. Lite tvättmedel, kommer ifrån Soft Lawn och det här var deras Paradise Sensation och alltså den här gud den luktar jättegott. Jag kan inte ens prata. Men alltså den luktar verkligen jättegott. Han är här, James är här, han känner liksom doften av sin godis tror jag. Eller hur?
Eller du är bara nyfiken på vad vi har köpt. Sedan har vi en annan sån här nostalgigodis. Och det här var faktiskt en godispåse, kostar 10 kronor. Och det är de här vanliga klubborna, fruktklubborna. Och de här minns jag alltid att man fick så här när man var mindre, när man var med, typ mamma och pappa köpte pizza. Så fick alltid barnen, i alla fall på den pizzan jag bodde vid, fick alltid såna här fruktklubbor. Och så köpte jag även samma sorts klubbor, fast den här är hallon och lakrits. Och det här var nog ett av mina favoritklubbor, de kostade också 10 kronor. Just i de här smakerna så var det alltid lakrits och hallon som jag sträckte mig till när jag fick såna här godisar. Sedan har vi en sån här skittråkig sak, men som är jättebra att ha, speciellt när man är lite äldre och har liksom börjat jobba så, när man inte går i skolan längre. Och man ska ha med sig matlådor. Då behöver man ju matlådor. Det här är i alla fall 2-pack, nej det är 3-pack, och de kostade 20 kronor. Så att superbra, härlig färg. En annan sak, ätbart. Det är väldigt mycket ätbart i den här halen känner jag. Men det var mums, och de här är typ en av favoriterna. Jag älskar de här. Jag tror att de kostade typ 10 kronor. Såna här är jättebra att ha typ om man får främmat att bjuda på. Så att det är always good to have in your home. Nu har jag faktiskt inte så jättemycket saker kvar att visa. Dels så har vi ett blockljus. Det börjar faktiskt bli den tiden nu då man kan börja tända ljus igen. Det är lite mörkare, lite kallt ute. Väldigt mysigt, älskar ljus. Det här kostade 30 kronor. Och sedan sist, men inte minst, så har vi en deo. Och det här är sprutvariation. Sprutvariation. Ifrån Dove. 20, eller 48 timmar moisturizing cream. Helt vanlig deo. Vet inte riktigt vad den kostar faktiskt. Kommer inte riktigt ihåg. Men kostar det kanske 20 kronor. Det var faktiskt allting för den här lilla dollarstore-halen och vloggen. Jag hoppas verkligen ni tyckte om den. Gjorde ni det så får ni jättegärna trycka på tummen upp. Det är så jag vet att ni tycker om mina videos. Och glöm inte att prenumerera på min kanal så syns vi i framtiden. Ha det så bra så hörs vi.